123, förenkla, så vi ska ta a. X genom 4, dividerat med. Dividerat med x genom 8. Så har vi x genom 4 multiplicerat med, vi flippar eller tar vi inverterad värde. Så har vi 8 genom x. Så har vi 8 kan vi faktorisera genom att 4 multiplicerat med 2, det är 8. Och sen vi har x också. Sen vi har 4 multiplicerat med x. Så 4 blir 1. X blir 1 också. Den som är kvar är bara 2b. Har vi 4a genom 5. Dividerat med 2a upphöjt till 2 genom 15. Och då har vi 4a. Kanske jag kan göra direkt. Ja, men vi kan göra 4a genom 5. Multiplicera med inverterade värde 15 genom 2a upphöjt till 2. Vi kan faktorisera 4a till 2, multiplicera med 2a. Sen 15 till 5, multiplicera med 3. Sen vi kan faktorisera 2a, multiplicera med a. Sen vi har 5. Den här blir. Så har vi 2a blir 1. 5 blir 1, så har vi bara 6 genom a kvar. Så titta på c. C. 9 dividerat med 3x genom 28. Så blir det 9 multiplicerat med inverterade 28 genom 3x. Så har vi 9 blir det 3 multiplicerat med 3. Och sen vi har 28 genom 3x. Så den här blir 1. Så har vi 24, 604. Eller 24, 6 plus 2, 84. Det är inte 104. 84. Genom x. Ska vi titta på det? 12 genom 5 z dividerat med 21. Då har vi ettan där som nämnare. Så har vi 12 genom 5 z multiplicerar med 21 delar. Eller 1 genom 21. 12 kan vi ha som 4 multiplicerar med 3. Sen har vi 5. 7 kan vi ha. 21 kan vi ha 7 genom 5 z också. 3. Så den här blir 1. Så har vi 4 genom 35 z.